God morgon. Kallt så satan. Helvete, -7 ute. Och enligt bilen. Hon där inne, hålet. Jag var tvungen att dra upp skynket för att titta. Så, helvete, -3 här inne. Usch. Så jag har stått på lite ute och kapat lite. Så jag har delat tagit bottendelen av ett kvartsfat. Detta är från en gammal uppbrunnen elmotor. Och så står lilla köttbullen här uppe. Kom in Freja. Freja, kom in. Kom. Det är i alla fall 4 grader varmare här inne än ute. Jo, så den här är främre kåpa från en uppbrunnen elmotor. Min tanke är att den här biten som är då kåpan från motorn. Nu ska jag ha ett hål här. Nu ska oljan, jag ska slipa rent alla de här förstärkningarna så det blir liksom en bytta. Där oljan kan droppa in. För att vi måste ju återvinna, vi måste ju tänka på miljön, eller hur? Så att jag menar, det måste ju vara ju, de säger ju hela tiden, vi måste hela tiden återvinna och återanvända och tänka på miljön. Så detta blir ju en återvinningsmaskin för min del. Liksom den statliga. De återvinner oljan till värme och säljer den till folket som har fjärrvärme. Så nu återvinner jag min egen olja och värmer mitt eget garage. Hahaha. Så, slipa rent om där inne så det blir en potta här inne. Och för att få en riktigt bra förbränning så var ju min tanke att det här hålet här, den är ju typ nästan 3,5. Lite större än 3,5 tom, så det är skitsamma. Så min tanke är att jag stoppar ner ett rör ungefär så högt. Vi får se vad jag hittar. Sätta in den här i den här. Det röret ska vara sönderperforerat med massa hål. Snea hål. Så att den kan liksom turbulera luften här inne. Och sen där i botten kapa ett hål i den också och gå med ett rör. Så att jag skäller lite luft från den här fläkten sen. Som ska ju tvinga luften in i förbränningskammaren här. Så att det blir lite så kallad force feed. Eller tvångsluftmatad förbränning. Så att jag vill gärna uppnå att jag har det här liksom blåa lågan istället för den här sotiga gula lågan. Sen det har jag tänkt ut hittills. Mycket mer än så har jag inte tänkt ut än att den här ska jag svetsa i botten på den. Och så tar jag lite såna här bra fyrkantsjärn som jag har fått över från när jag byggde takräcket i den röda. Och det ska jag ha som ben till den. Sen har jag funderat på, för att man vill ju gärna komma åt detta här för att kunna rengöra den då och då. Det är frågan. Min tanke var ju att om jag delar den, fatet delar den där typ. Och slitsar den lite så den kan ju tryckas upp i nästa bit. Och i denna här biten var ju min tanke att jag tar sen det andra fatet och kapar av locket och botten på den och svetsar in den här. Och svetsar in den där. Här uppe typ. Och här nere typ. Och så sätter då rörpipor emellan. Så det blir som en växlare. Där förbränningen, om man säger, ska gå upp genom de här rören. Och öppna upp fatet på baksidan och framsidan. Där den ska sitta. Så den tvingar luften igenom så kallade de här rören på utsidan av rören där det är frisk luft. Och på insidan av rören ska ju då förbränningen ske. Sen här uppe på toppen så har jag tänkt att kapa upp ett hål. Gå upp med ett spirorör. Ja, det är ju... Jag filmar efterhand som jag bygger ju, men denna här måste ju hoppa snabbt nu för det går ju fan inte vara här inne. Så det blir en runda till Biltema med, tror jag. Jag tänkte jag ska skjuta den plåten som jag ska svetsa in där och där nere. Så jag tänkte att
typ lägga, jag vet inte, men det är väl lämpligt med 1,5 tums rör typ. Jag vet inte, 1, 2, 3. Ja, ett par, alltså fylla hela detta här i typ med sådana rör. Så det blir ju en ordentlig värmeväxlare av det ju. Så att man utvinner så mycket som möjligt av värmen. Och inte bara skicka ut det genom skorstenen. Jag filmar som sagt efterhand. Jag står här och kapar för jag vill inte spruta ner mina bilar med massa gnistor. Men som ni ser nu har jag kapat upp. Jag har kapat upp ett hål. Detta är bottendelen som jag har delat dem på. Och den lilla fatet, han delade den precis likadant som den här stora. Det är uppe på ryggen på en sån. Och det är för att då står den ju redan utåt här. Den pekar utåt så. Så det är väldigt lätt att sträcka på plåten ju. Bara precis lite junka tiden så att den inte glödar den. Bara precis lite värme på den så kan man knacka ner läppen. Precis så som jag har gjort här. Så den är liksom i 90 graders vinkel ut. Så min tanke är nu att jag stoppar ner den där. Då är den perfekt. Så det är bara att svetsa runt den hela vägen. Så är den ju klockren. Världens sämsta jävla svetsning. Men tyvärr, jag har ligger trådbitar överallt. Om ni ser det. För att det är för kallt. Och min svets vill inte. Så jag har haft av trådledaren. Jag har blåst ränten. Jag tänkte ifall om det kan vara så. Jag tänkte om tråden har börjat oxidera. Men nej, den ser fin ut. Så jag har bytt även munstycke där framme. Här ligger en rullet som jag har slängt. Så jag har bytt även denna här. Men nej. Det är bara spotta och spraka och bete sig som jag vet inte vad. Men jag tänkte skitsamma. Det blir vad fan det blir så länge det är tätt ju. Så skitsamma. Sen här har du liksom bonmek jävla anamma så det heter duga. Gjutjärn. Rostfritt. Ihop med vanlig svart tråd. Det är bara så. Nej! Jo för fan. Bara hilda ihop av skitet. Det blir inte den snyggaste svetsningen med. Och sen kör jag med kolsyra med. Så kolsyra rostfritt. Det går inte ihop. Skitsamma. Här är rörbiten. Här är de här snedhålen som jag har borrat. Nu ska jag fixa till ett lock. Nu ska jag ilda dit den med. Det kommer ifrån presenten jag fick förra året av, eller var det i år kanske? Jag kommer inte ihåg. Jo, det var i år. När vi hade den här D24-träffen. Så kom Piff och Puff med en sån här D24-dödare hoodie pipe som de tyckte jag skulle ha i födelsedagspresent. Och den var ta mig fan 3,5 tom. Klockrent, kapa väck en bit. Borra snitt. Så, då är det min turbolator där. Nu ska det på med ett lock. Och sen en sak till som är så jävla jobbigt nu när det är kallt och svetsa. Titta in det blöta där. Det är så fort jag tar på mig svetshjälmen. Det är så kallt här inne. Och sen när man andas blir det totalt igenimmat allt. Så man ser ingenting. Så vill jag bara fortsätta köra utan svetshjälm. Och blunda. Så, då ska den in dit. Så. På med ett lock. Hål i bön. Hitta något lämpligt rör. Jag vet inte, jag får se. Jag ska köra till Biltema och shoppa lite. Det jag ska göra nu är att kapa locket där och svetsa det färdigt. Sen tror jag nog fan att det bär iväg. Kör och shoppa på Fälttema. Men är den biten med klar. Se ingen mening som sagt med att slipa rent eller någonting. Det får fan vara så. Det är ju vad det är. Det ser ut som skit. Ja, det duger säkert. Den ska ju bara rikta luften som sagt ju. Jag kom på att jag glömde slipa dem. Men det kan jag komma åt ändå. Ta med en sån 4-5 mm sten i
den ska jag ju inte kapa rent än. Eftersom jag inte vet vad de har för rör på Biltema. Så jag får ju göra det beroende på vad jag hittar för något. Och det är hålet där. Så. Ja, där har vi brännkammaren färdig. Ihop med det. Så nu tar jag bilen och kör och hoppar. Ja, nu har man varit och handlat. Biltema i Karlskrona. Det är folk här. Frugan är inte här. Hundarna är inte med mig. Det är för fan så jag får panik. Jag måste hem och låsa in mig i garaget. Det är för mycket folk här. Låt mig få komma i skogen. Slippa alla djur. Tvåbenta djur. Det var så skönt att komma hem. Ja, och sen har jag ju fuskat lite. Jag bara var tvungen. För frugan har varit iväg. Och hennes bil var ju varm. Så då tänkte jag att fan ska jag starta värmaren och kludda med min och hålla på. Nej, fan. Jag tar hennes bil. Så nu kör jag Renault. Med dubbdäck. Utan bälte. Ja, jag ska ta på mig bältet, sluta filma nu så fortsätter vi där hemma. Ja, lite småskit, lite rör, lite spirrör. En zinkhink. Lite skit jag köpte i 3 bollar med för buffarna. Men det är fan inte billigt. Så det är dyrt. Småskit hit, småskit dit. Sen blir det bara radam! 2122 dollar bil. Jag tänkte jag ska visa er med hur jag gör. För att som sagt den här plåten är så jävla tunn så det är liksom ingen bärighet i det. Men den har jag ju tryckt ner den här. Men jag gör hålet lite mindre. Röret är 45 och hålsågen är 40. Vad fan är den? Det är svårt att läsa men jag tror det är 41. Ja, skitsamma. 40 någonting. Jag kan ju mäta hålet men skitsamma. Men om jag tar röret så ser ni skillnaden storleksmässigt. Det är ju rätt. Ja, jag drar upp den här. Så ser ni skillnad. Hål. Men det jag gör nu, i och med hålet är mindre. Med flit och jag gör den mindre. Så tar jag en kulhammare och så bankar jag den runt så det blir som en krage på den. Och då kan jag både svetsa den betydligt bättre och plåten blir ju fan så mycket styvare istället för det här sladdriga pisset. Så lite förstärkning och svetskrage blir likadant där. Sen är ju tanken då att det här röret som jag har här i näven så. Den ska ju då tryckas ner. Gå in i den. Friskluftmatningen ska ju gå genom tunnan från fläkten då. Som är där. Ja, sen vet jag inte som sagt. Jag bara hitt på efter egen huvud. Sen om det är bra eller dåligt. Inte fan vet jag. Men. Från när man ju bänglat med lite. När jag byggde ju och forskade ut liksom idéer och hur man ska bygga. Då när jag gjorde alloljebrännaren. Så går jag liksom bara ifrån den principen att den mådde ju så jävla mycket bättre helt plötsligt när den fick varmluft och varm olja. Så att mata den här då med kallluft och iskall olja, nja, tror jag inte mycket på. Så därför i huvudet har jag en plan på ungefär så att även droppmatningen till plattan till den här, till den, så ska det ju gå på insidan av kaminen, om man nu ska kalla det för. Så att den hinner liksom på vägen uppifrån, på väg ner, så hinner den värmas upp. Så då brinner den och förångas mycket snabbare och mycket bättre. Än när man droppar in den, om man säger iskall där i botten. Men ja, som sagt, ingen vet. Jag bara bygger, så blir det vad det blir.
Ja, innan jag börjar kräka så, ja, det kan tyckas att det kan vara mitt fel att du är dum i huvudet, du är inte uppmärksam, vad fan, skyll dig själv. Samtidigt ska jag tycka, för helvetets jävla idioter till folk. Om man nu plockar en grej på hyllan, hur svårt ska det vara att lägga tillbaks pisset på samma ställe? Nu var jag ju som sagt inte tillräckligt uppmärksam, så jag tänkte, men jag läser vad som står på hyllkanten, det är det jag ska ha, jag tar det och lägger den i vagnen. Sen låg det massa skit i vagnen, jag tänkte liksom inte mer på det. Visst, så nu precis i förra klippet som jag sa, hålet är då, borret är 41. Och jag får ju banka rätt mycket. Så jag bara tänkte, vad fan, detta är ju ingen jävla 45 rör. Nej, mycket riktigt. Nu är någon jävla kukjävel har ju stoppat den för fan i fel fack i hyllan. Ja. Så nu står jag ju med skitet här. Jag menar, hallå, jag kan liksom inte bygga ihop det med... Det är liksom glapp för fan som i en gammal jävla uppsleten jävla kärring efter 7 ungar. Fan. Blir förbannad på idioter. Folk, för helvete. Vilka gamla goa minnen. Jag väntade med att filma för kompressorn var igång. Roterande fil och gjutjärn. Ja, det var fina tiden då när man höll på att porta topp till B20. Ha! Vilka goa minnen. Ja. Nu är hålet uppkarvat. Så nu passar det röret i. Perfekt. Nu ska vi se här. En and. Och så är den här säkert helt jävla full av gjutjärnsspån. Och sen är det massvis där inne, men ja. Det brinner bra. Det är rätt temperatur. Nu ska vi se. Yes. Se där, ja. Nu stämde ju. Nu ligger den i botten som den ska och styrs av det lilla röret där. Så den kan ju liksom inte vandra någonstans. Helt jävla perfekt så. Det är lite wobblig eller? Nej, det är det långa jävla röret som gör att det blir wobbligt. Ja, men den blir stabil sen när allt annat är ihop. Yes. Då har ni fått sett det så långt. Och där nere tror jag inte jag behöver egentligen täta på något sätt. Nej. Egentligen inte. Eller? Vad tror ni? Det röret går ju upp mot den botten. Och så ser ju botten ut. Nej, vi skiter i den. Ligger ju på den kanten mot plåten. Den här. Sen att det är ju lite uttag där. Det har fan ingen betydelse. Vi skiter i det. Vi bara dumpar ner den där så. Perfekt. Det är det som man skulle... Alltså jag får ju tänka lite så att jag ska behöva komma till skitet med. Om inget annat kunna sticka in näven och skrapa rent allt koks och skit som kommer ju förmodligen att samlas där. Och smet och klet och den här klibbiga socker alltid. Ja, för det blir ju, kör man matolja så blir det ju sån här klibbigt klistrigt skit där i botten ju. Och kör man med gammal motorolja så blir det ju svart koks och skit där. Men jag tror jag kapar inte upp den här än. Men jag tror jag gör så att jag kapar upp en lucka här. Så jag gör en lucka som man kan öppna och komma in där. Om inget annat bara för att kunna sticka in näven och ta med dammsugaren och skrapa lite och dammsuga rent. Jag tror det blir nog fan bra så. Man kapar upp den nu så kommer den bara fjoing öppna sig som en... Så det gör vi inte än. Så ser den ut än så länge. Det är ett jävla morslande och pillande och potande. Borra alla de här jävla hålen. Och sen kraga ut dem. Och sen svetsa dem. Ja, men... Så tanken är
att utblåset ska vara typ, ja det kvittar, men antingen den sidan eller den sidan. Fast egentligen, fan. Kanske till och med hade varit bättre om man skulle haft en plåt och riktat den. Ja, jag får fundera på det. För det hade varit, istället för att bara blåsa rätt igenom, om man säger in härifrån och ut här. Om man säger blåsa rätt igenom. Visst, jag har ju satt rören ju så att den ska ju liksom inte, den ska försöka att tvinga luften så mycket runt som möjligt, alla rör. Så att de är ju liksom inte i rad. Men och jag, som jag sa innan, så var ju tanken de skulle bli snea i, men fan, jag placerar dem istället så i kryss, om man säger kryssa varandra ju, så funkar det lika bra så. Men ja, nu ska jag helsvetsa det här skitet runt hela vägen. Och när den är svetsad, då ska jag kapa upp en lucka så jag kan få in den. Ja, jävla massa svetsande. Tunt jävla pissplåt. Problemet är ju det att jag har liksom inte anpassat den här svetsen för sån här tunnplåt som karosseriplåt och sånt. Utan det var ju mer tänkt liksom att jag ska ilda när jag bygger ihop grejer och skit och mög. Så att det är ju inte så jävla lätt att köra sån här 05-plåt med 0,8 mm tråd och kolsyra. Jag vill ju liksom bli hål i det direkt ju. Så jag har ju liksom ställt ner svetsen på 2:an. Och sen har jag gett den lite extra mer tråd. Så jag ökar på trådmatningen. Men ja, med nöd och näppe. Så nu har jag gillat runt den i alla fall. Öppnat upp här. Få in den där, perfekt. Nu ska jag ta det andra, inte den här biten utan den andra fatet som är där ute. Som jag har tagit den delen av. Så ska jag skära en lucka som följer det måttet plus den kanten och den kanten. Alltså upp till svetsningen här. Satan, det var varmt. Och så följer även det mönstret. Sen har jag tänkt att sätta, ja, det blir lite jobbigt med den här formen här och sätta någon gångjärn. Men vad fan ska jag göra? Det får ju bli en gångjärn där och en gångjärn där. Och sen en sån här hake. Sån. Tänkte jag. Och sen lite, jag vet inte om jag ska ha någon tätningsmedel, jag tror inte det. Det är skitsamma. Som sagt, det ska inte vara någon raketforskning, men det håller på fan att balla ur som vanligt till att bli någon jävla raketforskning. Men ja, vi får se. Men klockan är 10 nu. Och det är rökfullt så in i helvete här med svetsning och så. Så jag tror att det blir en paus nu. Sen fortsättning följer imorgon. Men det vet ju inte ni om, för jag bara klipper ihop alltihopa. Så för er, fortsättning följer. Förlåt, jag ljög för er. Jag kunde inte låta bli. Så nu, men nu är det verkligen dags att 10:45. Jag ska gå in och duscha och sen ska jag hoppa i bingen. Men nu har jag kommit så här långt. Så är de helsvetsade här uppe. De har svetsade där nere från insidan då. Sen är de lite winga och står ju lite snitt ju, men det är skitsamma. För att här ska jag ska kapa den delen. Typ. Någonstans där. Precis vid det sista vecket. Nu ska den på här. Och sen från den. Då ska ju gå ju då
skorstenen upp. Men det får ju bli här. Här kommer det bli skorsten. Eftersom jag satte luckan där framme. Luckan ser ut så. Ja, den har jag inte släppt den ner. Så. Har jag en lucka. Där är den. Stänger den. Oj, den flyr visst. Just det, det var det jag skulle svetsa igen. Den glömde jag. Den trillade väck. Den nere. Den var sprucken. Jag såg det, men nu trillade den. Ja. Jag får svetsa den. Jag tänkte, för de var ledarna. De ville ju inte heller bli där bara om att köra genom skruvhålen. Så jag får ju dra en sträng där och ledan på den andra. Och sen den här ska jag kapa till och fixa till lite snett så att det blir luftintaget för brännkammaren. Och den går igenom där och in på undersidan. Så nu är det godnatt, sov gott, så fortsättning blir imorgon. Men jag klipper en gång ihop det så. En ny dag med nya möjligheter att frysa ihjäl. Men jag har varit lite smartare så jag har satt igång det där. Men inte fan hjälper det mycket. Lite i alla fall. Det är fortfarande. Och nej, jag rög inte nu. Jag glömde. Jag bara satte igång och sen grejade jag. Och sen klockan stack iväg. Och jag bara grejade. Sen, just det, fan, filma. Så, hur som haver. Jag har slipat rent den. Jag vet inte om ni ser det. Så är det ett spår där. Där är oljeindropparen som går upp. Den går igenom här. Kommer ut där. Sen har jag lagt på ett sånt sköld. Och skölden har jag kapat upp här. Som ni ser, så det blir en tunnel in. Och det är tanken att den ska liksom tvinga luften in på baksidan av skölden. Eller vad man ska säga. Den här. Jo. Och så att den tvingar verkligen luften genom alla rören. Och sen här ska jag kapa upp en öppning sen som den blåser ut genom. Så man kan säga att luften går in så. Tvingas runt alla rören, sen kommer den ut här. Så in, ut. Och där är det som ska vara till frisk luft. Ja. Vad har jag gjort mer? Sen har jag upptäckt världens jävla tabbe. Jävla töntigt ju. Men så är det när det blir för sent och man grejar för mycket. Jag har satt gångjärnen bägge två på fel håll. Så den skulle ju vara tvärtom. Men skitsam. Det är vad det är. Gångjärn. Och sen har jag ju svetsat dem. Eller svetsat? Nej. Puggat ihop dem. För jag får verkligen snåla på tråden nu, för jag upptäckte att jag har ju typ knappt ett par varv kvar på rullen. Denna här, locket här. Jag vet inte om jag behöver ju egentligen svetsa den. För att jag har gjort så här att nu kan tyvärr som sagt jag har missat att filma. Men denna här nedre kanten upp till det övre locket som ni ser i förra klippet. Där har jag kapat så det sticker upp ungefär 3-4 millimeter ovanför planytan där inne. Sen har jag knackat ner den så att den liksom typ falsat ihop den. Och sen punktat den väldigt tätt runt. Så att egentligen avgaserna härifrån ska ju liksom inte kunna komma ner hit. Eftersom det som sagt är ihopknackat, ihopvalsat hela skitet ju. Och sen punktat. Så jag ser ingen mening med att helsvetsa denna här. Utan jag kommer ju liksom bara lägga lite typ såna här puggeloppor. Men visst, man får ju slipa väck färgen för det går ju lite bättre i. Och nej, den är inte tillverkad i Tyskland. Den är tillverkad i Schweden. Alltså den här djävulska skapelsen.
Jag vet inte om jag backar tillräckligt långt bak så ser ni. För det är ju allt annat än ett fat. Det är ju liksom 1,5 fat. Nu har ni ju sett lite. Men som sagt. Lucka på fel håll. Men den kan ju inte trilla av. För den kommer ju liksom inte längre ner än dit. Sen stoppar den där ju. Så jävla kast. Så för helvete. Men 11:30 på natten. Istället för att skulle gått in och duschat och gått lagt mig. Så kunde jag inte låta bli att pugga med detta. Man får skylla sig själv. Brännkammare. Avgasskit upp. Genom rör. Tvinga in luften här. Verkligen tvinga den runt alla rören ut. Jag ska kapa upp det med. Och sen denna här tänkte jag sätta typ där någonstans. Och sen spirorrör. Och sen ut med skitet. Sen vet jag inte, jag funderar på att flytta den bänkslipen. Och sen upp med spirorrör och ut där. Det får vi se. Bara detta här är färdigt. Så när den är färdig så tänkte jag ska faktiskt bara sätta dit spirorröret. Ta ut skitet. Ut. Och starta den. Ilda av färg och skit. För jag kan tänka mig att det kommer att lukta värre än fan. När den ska ju bränna av färg och sånt ju. Ja jävlar vad det är mögigt här. Gasolen är fortfarande igång. Fan, alltså det är is på insidan dörren här. Det är kallt här, men nu har jag kommit så långt att den är igång. Den blåser där. Jag har satt även en sån här riktplåt där också. Visst, den går inte hela vägen ner och inte hela vägen upp ju, men det blåser rätt bra här. Den där har gjort jävligt mycket. För innan jag satte dit den då kände man ju lite sådär, var kommer det någonting eller kommer det någonting. Men nu med den där så känner man ju helt klart skillnaden. Kanske skulle förlängt den om jag tände lampan. Kanske skulle förlängt den där. För den andra blåsen. Det här blåser det ju rätt bra. Men det mesta kommer faktiskt härifrån. Rakt framifrån om man känner så är luftströmmen är ju typ snett ut på det hållet så. Ja, skitsamma. Den blåser ju rätt rejält för att den var ju fullt med rök när jag svetsade dem. Och sen när jag startade fläkten då blåste han ju hela vägen bort till porten. Så det är nu rätt bra skjuts i grejerna. Faktiskt. Men det är bara ingen mening att han står där och tuggar. Kanske ska kapa en liten plåtbit och förlänga det upp där. Jag gör det. Ja, så ser det ut. Silikonat lite här och var. Hink uppe. Tanken är att det ska agera bränsletank. Sen skorsten blir så här. Så att jag kan ta väck den. Om jag släpper de här slangklämmorna så kan jag dra upp den. Den är väldigt tight. Men det går att lirka upp den. Hinken får ju härda lite silikonet ju. Det är så tunt jävla piss och det finns ju inte. Men det duger. Det är på 10 liter. Så den ska agera bränsletank. Sen är det ju min regulator här. Som jag kan reglera flödet. Den är ju någorlunda linjerad. Så den är ju lite utanför. Tanken är att jag ska kunna reglera här och se hur mycket det är som rinner ner. Jo. Kanske jag får fixa någonting här. En liten kona typ så den fångar upp mer. Vi får se.
Den är ju lite off här, men det är ju för att den är ju vinklad utåt. Så att givetvis så kommer det ju rinna i den här kanten av det. Och fullflöde kommer man ju aldrig ha. Så att det är ju min tanke var att den biten där ska försöka centrera så mycket som möjligt i den ju. Men kanske en liten kona bockat in någon plåtbit, ingen aning. Vi får se. Något, kanske. Nu får det vara så. Och skorstenen är ju med på plats. Den är ju åt helvete för lång. Men jag tänkte om jag ska asa ut den bara för att ilda av skitet. Så får det väl vara med den långa röret på så länge. Där har jag lappat in massa plåtbitar jag har haft. Sånt skräp härifrån. Jo. Jag vet inte vad som hägrar nu. Men inte mer än att det är dags att provilda skitet igen. Se vad fan den vill med sitt liv. Hälla på lite diesel där. Tänder färg på det. Sen får vi se. Och sen igång med fläkten. Jag har kollat. Det blåser faktiskt rätt okej därifrån. Men det återstår att se. Som sagt, det enda jag retar mig på det är att jag har ingenstans där jag kan se lågan. Egentligen skulle jag vilja haft någon form av alltså sån glaslucka eller någonting som man kunde bara tittat in. Litet öga, liten någonting. Men kanske jag ska göra någonting i den här. Om jag hittar någon sån här termoplast eller någonting. Ingen aning, vi får se. Men jag filmar sen lite när jag ildar upp den. Så nu var det tänt här. Det tog jävla tid att få för på det. Och det är bara vanlig diesel. Så nu är frågan, vad händer? Hur ser lågan ut om jag pluggar in denna här? Men som sagt, ni får ursäkta filmandet. Men... Det är det som är rätt för. Jag ser ingenting där inne nu. Något. Man vill ju turbulera det ju, men i och med luckan är öppen så är det lite fel där. Vad händer om jag stänger luckan? Så den slocknade där, ja. Och den sa bara på. Den brinner. Jag sätter bara den ena. Det är svårt som fan. Men man ser ju, han drar ju in här uppe. Och det borde ju komma något ut där, men det ser man ju inte. Ja, där kommer det ut där. Men det är min andedräkt med som... Ja. Ja. Jag är stå ute som sagt, det är -7. Allting är ju bönafrösen. Men det är ju ljummet luft här. Faktiskt. Men där har vi ett problem. Där kommer det upp rök. Och frågan är, gör det för att det är... Om jag stänger det där. Det kommer upp ändå där. Nej, det slutar det. Ja, vi får se. Men jag gillar på här.